Dubbla segrar alltså för Kalmarsund i Svenska cupmötena i slutet på november. Kalmarsund avancerade till semifinal via 6-3 i Jönköping, 9-7 här. På hemmaplan, här tar Jönköping ledningen. Ett skott som går rätt upp i första krysset, Melker Hemmingberg. Bryter Kim Nilsson, Johansson får passningen bakom sig från Nyander. Och så är det bra läge för just Johansson. Bortkvitterar Kalmarsund. Här kan det bli bra läge för Olin. Via Kalmarsundklubba återtar Jönköping ledningen. Hemmingberg petar igång på Nyström, får tillbaka den. Hemmingberg, då är det 3-1 för Jönköping. Andra målet för Hemmingberg. Hemmingberg. Och så är det fint spelat till Vadell. Så är det en passning för Jesper Lindström och så får Haglund in den där. Nyström. En boll upp till Jakobsson. Jakobsson, Haglund kommer ner och hjälper till. Jakobsson får tillbaka den här bollen. Och det är Bäckman som serverar Jakobsson. Då har Jönköping återtagit tvåmålsledningen. Och där sitter en snabb reducering när Anton Nilsson står framför mål. Jesper Lindström. Det är Langer. Langer hittar ju Tobias Lindström. Och som han väntar på den här bollen Lindström. Till slut så går den med knappt styrfart fram till honom. Då har Kalmarsund kvitterat till 4-4. Och där är bra spelat av Jesper Lindström till Kevin Haglund. Och då har vi 5-4 Kalmarsund som leder för första gången i den här matchen. Joel Nyström och den sitter! Det är ett jätteskott från Nyström som tar i ribban, studsar ner i droppnätet. Ingen tvekan om att den bollen är inne. Bäckman sticker in den där och det är mål. Jönköping tar ledningen, Emil Jakobsson. Langer, Nyander, det är 6-4 för Kalmarsund. Björkström, Haglund står placerad framför mål. Johansson får den bakom mål. Langer, Kim Nilsson. Kim Nilsson och jobbar och den är mål. Kevin Björkström. Nilsson. Kim Nilsson kommer runt och det är straff. Det är straff att vänta för Kalmarsund. Och Kim Nilsson tappar ifrån sig den och då är man på den. Ingen riktigt tryck i avslutet där. Björkström går rätt så löst längs backen. Inga problem för Ödman. Svensson. Den är Svensson! Och då tar Jönköping 2 poäng i den här matchen.